Hallå, välkomna, välkomna. Jag och Mona. Vad är vi i sovrummet? Vi är väl egentligen som vilken familj som helst. Här, Jockebil. 1,8 bara här. Så mamma, pappa, barn. Vilka tycker du finnas? Människor springer ut och in, dag ut och dag in. Du är jättesöt. Pappa. Utan tvekan det största som har hänt oss, det är ju den här lilla krabaten och att bli föräldrar. Alltså det tar typ en vecka innan hon bajsar och då blir det stora bollar som är hårda liksom. Det är ju lite jobbigt. Jag träffade Jocke genom att jag polisanmälde honom. För det var ju väldigt creepy och stalkade mig ett tag där. Vi har verkligen varit längst ner på botten och haft ett helvete. Jag tomtar mig sugen på något. Vi har ju med tiden lärt oss att skita i vad folk tycker. Tja. Let's do this. Hej på er. Hej på er. YouTube förändrar ju våra liv. Alla kan man säga att det gjorde. Vinnare nu! I love you, Jockeberg! Jonna Lundell. Du är den jag älskar mest på hela jorden. Så jag frågar dig, vill du gifta dig med mig? Det speciella med Jonna är att hon alltid får mig att vilja vara en bättre människa. Jocke är ju verkligen allt. För mig och Luna Bell. Alltså vi kompletterar varandra så extremt mycket. Vad är det här? Den har inte jag sett innan. Okej, men då kan jag kasta det här. Nej! Jag känner att jag inte behöver. Sluta! Vi köpte ju det här huset för att vi skulle kunna bo i det som en stor familj. Och Luna Bell skulle kunna ta sina första steg och liksom utvecklas och allting. Men sen hände ju allt skit. Den där jävla fuskbyggarna alltså! Vi blev utsatta för en fuskbyggare. Det här höll på att förstöra hela våra liv. Hur länge har vi renoverat nu egentligen? Det är över ett år. Jonna! Vi måste bryta upp hela golvet här. Det känns ibland som att vi har så här öppet hus. Så att vi har ju snickarna som är här måndag till fredag. Jocke! Sen har vi ju Daniel. Ja, men han är lite alltiallo kan man säga. Alltså jag sköter bokföring, ekonomin, alla löner, alla anställda. Tar hand om samarbetena. Hur gör vi med Alexandra då? Ja, hon sitter där. Sen har vi Alexandra som bor här ibland. Och just nu så vet jag faktiskt inte vad hon har för arbetsuppgifter. Hör du? Solljus. Okej, hejdå. Varmvatten då? Men snälla, diska själva. Ja, jag gör, vet för fan att det är varmvatten jag ska ha. Alla dina kläder är färg på. Där har du ett par andra. Kan jag få prata här nu? Men jag pratar väl för helvete med Alexandra? Ja, men jag hör ju inte vad han säger. Jag är så jävla trött. Kan jag få dricka mitt jävla kaffe innan du börjar? Mm. Fan. Vår familj är lite som en cirkus. På jul så rör sig åt alla håll med en jävla massa människor. Nej, men vad fan är det in hos grannen? Baby! Baby! Oh my god! Jag riktigt! Jag vill ju få tag i fuskbyggan. Det är det här huset. Ja, där står bilen. Bilen är där. Det känns som mitt ansvar att avsluta det här för att kunna titta dig i ögonen. Bara, jag är ledsen att jag tog in honom här. Jag känner mig så jävla blåst alltså. Ett helt jävla år. Senaste året vart en mardröm. Fan! Men vi har alltid varandra och vi har jävligt kul ihop. Oh my god! Och idag så är vi oskiljaktiga heter det. Jajamän.